the Nej. Fuck? Det går inte att sikta någonting i det här spelet. Otippat att jag får stryk liksom. Det är typ total accurate. Ja, du, jag har dött båda två gångerna. Ja. Jävlar vad man flyger när man skjuter. Hej Jumbo, nej! Nej, aj, jag du har gärna galen vapen ju. Jumbo. Jag hade en winstreak på två där. Fick jag ta med till generalen, han har vapen. Okej, okay. Generalen, jag har vapen. Vart är du? Okej, okay, tack så mycket! Hejdå! jag var blå, ja. Jag har ju alltid fått för mig att jag är gul. Och med en klägg. Men vad är det för vapen? Kläggvapen. Det tror jag inte vi såg sist. Men jag sitter ju... Jag är ju fast död. Heter det, på gästen. Fast död. Nej! Ja, bra, skjut igen på sig själv. Nej! Jag trodde han åkte ner! Nej, nej! Och så dog jag ändå. Vad i helvete? Nej! Det är ju lättare med kontroller, men det är fan inte lätt ändå, alltså. Men just det, du tog den, ja. Åh, just det. Nej, så får ni båda vapen. Men jag fick inte använda den rösket och nu dör vi bara för det. Nej, det gör vi inte. Och han vinner den! Vinner den i alla fall. Oh. Det roligaste är att genialen bara alltid i mitten. Han kommer att ha sett så gott som. Nej, jag hade ju vapnet. Jag gillar att jag försvinner ur bilden när ni dödar mig liksom. Just det, gick ju skydda sig i det här spelet också. Jag glömde det. Bra Jumbo, på igen. Nej, men vapnet! Jag hade det. Men på något jävla sätt får ni ju dra på den i alla fall. Ja, det går att slå det ur händerna på varandra ju. Oh. Nej! Nej, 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 lägg av! Va? Men på riktigt! Va? Den slutade döda mig först varenda gång. Varför? Jag vet inte ens vad vi gjorde. Var det klet eller? Ja, det verkar som det. Åh. Nej, men aj! Oh. Kan du ta skada utav det där? Eller jag sitter fast. Eller måste jag liksom byta vapen på något sätt? Åh, alltså. Men kan du droppa saker med någon knapp på femma? Ha så kul där borta. Nej, alltså. Oh. Jumbo, för fan, vi blir ägda här. Ja, jag tänkte säga det här, någon sån nybörjartur som jag hade sist. Nej, nu är det en blå gubbe som gäller. Få han. Ja, kolla. Nej. Jag tycker inte om det spelet om mer. Du gör inte det. Nej, gör jag inte. Du var i vägen för den blå gubbe, jag var tvungen att slå där först. Nej, är det ett vapen? Okej. Han tog oss båda. Double kill. Just det. Aj, nej, vad är det här? Jag har ett vapen, jag vet inte hur jag använder det. Döda nu, generalen! Jag försöker ju! Åh, vad är det här för vana? Okej. Okay. Nej, inte gul gubbe! Blå gubbe! Nej, spjutet försvann! Men så dog jag! Ja, men åh, så du vann, generalen! Jag vann! Första! På självmord! Nej, så får han den! Ja, men på riktigt! Inte slå gul. Wow, okej. Okay. Är det bara spjut vi får nu, eller? Okej, okay, det är stabbade här, man, så jag dog. Ja, jag dog. Alltså, jag vinner... Nej. Jag vinner ingenting. Jag fastnade för ett svärd. Ja. Nej! Aj, jag stod still där borta för att jag trodde jag var safe. Nej. Han vinner ju utan att göra något. Ja. Det är inte okej. Okej. Oh, okay. Nej, inte den. Nu skjuter jag dem. Okej, okay, så.
men nej. Åh, nej. Jag skulle ju bara bort till skett och tänkte att slå han. Ja. Låt mig vara. Ja! Ja, men! Ja, det är det jag ska göra. Jag ska inte röra mig. Och vad är det här för bana? Nej! Ja! Du vann. Åh, oh, kom det en laser där på skettet, vad var det? Ja. Nej! Åh, oh, den här jävla blocken. Jag får ha tagit vapen också. Jaha, jag dog. Men nej! Nu börjar jag få det jäkla flytet. Okej! Trända lite här, ja. Wow. Jag är aggressiv. Nej, inte döda mig. Nej, men bara helvete. Men det är bara du kvar, vem ska döda? Ja, du, jag tar, du tar det på dig själv. Det går inte bra. Ställ du, jag ser dig. Nej. Och... Vad var det där för jäkla laser då? Ett vapen. Nej, Skitto! Nej, sa jag! Inte kommit till mig. Vi gillar att vara här uppe. Nej, det är ju inte allt. Ja, visst. Åh, oh, är det här för sniper? Oh, just det. Du ska vara i där borta, generalen. Ja, tydligen. Du är så överlever den här hela matchen. Nej! Ja, men det är lugnt, det är Skitto. Han kommer skjuta igen sig själv. Eller? Ja, då. Kom då. Vänd vapnet då. Här, käka orm. Inte din orm. Nej, vad i helvete. Det där vapnet gick jag att sikta med i alla fall. Ja, men så får han vapnet. Men jag får inte upp vapnet. Jag var snäll och gjorde mig av med det vapnet för att ni skulle ha det. Nej, Skitto, inte komma hit. Nej! Titta på alltså. Nej! Nej! Ja! Nej, vad hur i helvete? Det här spelet. Åh, jag håller på att döda mig själv igen. Jag tror det är genialen. Skulle du döda så kan du hoppa ut. Men låt mig vara! Men varför ska jag? Oh, men... Hur släpper man ett vapen då? Kanske jag lite så här. Om du hoppar över kanten. Är det så tycker du F, Skitto? Kanske. Nej, det är inte det här spelet. Allt F4 funkar bra också, har jag hört. Ja, okay. Gör det. Vad är det här för något? Allt F4 för free stickers. Nej! Kom han ju upp. I ansiktet. Okej. Okay. Uppdrag, gubbe! Ah! Åh, nej. Vad är det här för vapen? Det är serien vapen. Oh. Nej, jag kunde inte hålla mig kvar länge. Åh, oh, hjälp mig. Låt mig vara. Nej, jag kommer dö. Men, tror du jag kommer? Vinna? Ja, såklart. Han har ju någon hack. Sparka på den röda killen. Ja, precis. Hörde du, den gula är inte mycket bättre om Mark. Åh, nej! Men, ja! Jag träffar dig nästan med vapnet. Vad händer med spelet nu? Okej. Okay. Vadå? Ingenting? Det börjar typ fladdra. Ah, nej! Oh, igen! Bra win. Bra win! Jumbo win i typ att stå still. Ja, de senaste matcherna har gjort det. Nej, nej! Men vi kan! Jag trodde jag hade vapen. Okay. Tror jag med en kyrkan. Hoppa upp i den där spikbollen. Ja, de säger det. Jag har inte varit där. Eller så gör jag det. Ducka, man. Håller neråt. Håller neråt kanske. Jag är inte här. Du ser inte mig. Du får ett vapen där, Jumbo. Ta det. Mitt i bakhuvudet. Vad ska jag börja slå nu också? Ja. Nej, Skitto! Nej! Åh,
Ajje! Va? Bli av med vapnet direkt! Nej! Låt den här vara! Du kommer bara göra dig själv illa. Det vet både du och jag. Åh, oh, så vänder du. Oh, kom, kom, kom. Nej! Nej, Sketto! Ormar! Vad är det här för ormar? Nej! Ja! Ja, men vad i helvete. Det där var ju ett OP-vapen. Ja, det, ormarna är fan allting med grönt på är sjukt OP. Ja, för det är ormar. Ja, men inte skjuta mig! Och du åkte igenom plattformen nu. Okej! Okay. Så ja. Fråga mig inte vad jag gjorde, för det vet jag inte. För mig var det ju luften hela tiden. Ja, men... gjorde jag för dig igen ingenting. Vad är en orma från början här? Men vad är det här? Varför... men vad är det här då? Varför är de där? Ät upp med orm. Ormen! Jävla helvete. Jaha, jag dog där nere. Ormen åt väl upp det liksom? Ja. Nej, inte åka av. Får en röd av. Ja, jag dog. Fan. Men! Känns som du var i ryggen på mig hela tiden. Bra. Det är kul där borta. Nej, nej! Det där är inte schysst. Jag håller med där, generalen. Det var inte schysst. Det där var fan unfair play alltså. Men, ska vi stå och bråka här, eller ska vi ge oss på den blå gubben? Vad tycker du? Ja, vi tar den blå. Okej, vi tar den blå. Ha. Gick sådär. Det gick ju bra! Nej, men så kom du upp! Tänkte mosa dig! Okay. Snyggt! Snyggt! Snyggt, det var riktigt bra. Jag tänkte mosa dig, men det gick inte bra. Ja. Nej, nej! Så får du det ändå. Säg inte att du mosa med din jävel. Men... kom. Okej. Okay. Nej! Jag tror jag kunde ta med oss båda. jag är plock. Ja, men hejdå. Hejdå. Ja, men så tar jag. Fan, det är inte schysst. Okej. Okay. Nu ska jag ta mig upp dit på tanken. Okej. Okay. Ja, läget. Jag tror inte du kom ner så lätt. Så gör man i köket. Men såklart att skatta på vapnet liksom. Ja, det hör liksom till verkar det som. Men, hur länge ska vi stå här och jag dog? Skjut då, Sketto. Nej, jag trodde det var det hagliga så han flög så långt. Men så fick jag vapnet även att han åkte ner. Ormjävlars helvete. Men inte mer ormar! Ja, jag dör. Tycker inte om du är Sketto. Nej, inte jag heller. Ingen gör det. Det är bara att titta i jag Discord liksom. Nej. Och vem får vapnet om inte? Man kommer ju dö nu. Man kommer ju ta självmord med det. Pistol. Nej, jag väl får ett vapen där, en lite tunt pistol. Såklart. Åh, så jävla äg. Så att du gick på skjutet. Never mind. Nej, ner. Ja, det hållet gör ingenting. Han hoppar ner. Fick jag skett där. Nej, han håller sig kvar där borta på något konstigt sätt. Men så får han vapnet naturligtvis när en annan blir av med. Ja, men jag blev... Bye bye. Fick en isbit i huvudet och dog. Rätt åt. Bra väg på att dö.
Nej. Vad tror du jag tänker som är här nere? Okej. Okay. Du körde jumpetaktiken där. Ja, stå still. Ett tag. Tror han hoppade en gång och tryckte A en gång. Liksom. Jaha, jag var blå, ja. Glömde det. Nej, kom inte hit. Okej. Okay. Och så dör jag först, såklart. Vad annars? I don't get it. Hörde du, det känns som att det bara är slump hela tiden. Ja, men typ. Men det är alltid någon som får vapen. Ja, och det är all... precis. Han är blå den jäveln. Ja, precis. Oh! Ja. Oh, men så var du kvar där bakom. Så fick du tag i det igen. Ja, fast en sekund till jag hade dött på, för då hade jag åkt ner. Men upp, hoppa upp. Vänta, vart är golvet? Ser du inte han? Alltså... Nej, va? Jag brukar skjuta ut! Fusk! Ah, fan vad bra! Skitspel! Oh, vart? Nej! Men... Vart? Kastar du bara iväg? Ja, men nu är det där gröna med de jävla ormarna, det vill jag inte ha. Hoppa in i mitten nu. Han gör det. Nej, du kan göra det. Slipper du frysa skeppet. Okej, okay, det var de där ordarna igen, ja. Ja, men aj. Oh, vad snyggt. Det där var faktiskt kalkylerat. Ja, det var det. Ja. Så still. Nej! Nej! Nej, jag tog mig själv, helvete. Nej, Sketto! Oh, bra Sketto! Arg. Den var kalkylerad. Jag vet inte vad jag gjorde. Okej, okay, upp i. Hur då? Och jag vann. Var du en lotto? Det kunde bli vem som helst, kändes det. Bra spel. Men låt mig vara! Nej. Jag tänker samma sak. Ja, oh, men... Det är alltid den röda killen som dör först. Ja, jag skyller på den blå. Vad är det här? Nej, inte där i. Åh, oh, tjena. Det hörs. Jag sa ju det, det är alltid den röda killen som dör först. Men... Fy fan, vad dom där i. Jag fattar inte. Så snabbt. Åh, jag håller på att ramla ner. Den röda killen! Är det bröda? Sketto? Nej. Jo. Jag försöker överleva för mitt liv här. Aj. Jag tittade bara på hans gubbe vart han tog vägen. Röda killen, vart är du röda killen? Han är död. Otippat, va? Ja. Vi ligger så här. Kasta vapnet i pannan på Jumbo. Nej. Ja, gärna den lasern. Han jävlar att hoppa igenom där. Alltså. Kom då. Måste vara... Jag ska hoppa upp där på och så riktar du lasern mot honom. Ja! Oh, bara fightas. Alltså Jumbo, du kommer förlora, det vet du. Ja, det vet jag. Han är ju den blå. Det kommer han inte. Vi träffar ju inte ens varann. Nej, vi är för nära varandra. Sa ju. Told you. Called it. Blå gubben. Oh. Oh my god. Ja, nu vet du, nu ska han stå. Ja, tjena, vi hörs. Ja, precis. Ja, jag visste. Förlåt, vad du skönt sa. Kom då. Okej. Så jävla ägd, alltså. Det där vapnet är jättekonstigt. Och ner då.
Är du på väg ner? Så. Jag kommer ner snart, tror jag. Nej! Nej! Ja! Skicka ner ormarna lite. Hur kunde jag vinna? Du skickar ner ormarna till mig. Nej, jag har inget vapen. Nej, men jag... Så det ska man inte göra. Ja, men vad, jag blandar ihop vem jag är hela tiden. Hur kan du göra det nu? Du vill spela 20 minuter. Och du vet fortfarande inte vem du är! Men du har koll på att du inte är den röda, eller? Han dör ju aldrig först. Nu vill han bara dö, verkar det som. Hur skjuter jag? Det vet inte du. Ha med! Det här spelet. Alltså, det är ju bara på måfå. Är du säker? Då skiter med de andra. Det slutar ju aldrig med att du dör först, Geto. Nej. Åh, oh, men... Nej, fan. Fan. Ja. Gör det. Jag fixar längre. Åh, men... Okej. Det var den shotgun jag trodde du hade förut. Men nog till långt bak. Alltså, jag dör, tar ju dör utav mig själv. Bra kast. Grymt kast. Jag får ingen vapen nu då. Aj, aj, aj. Nej. Alltså generalen, vi får verkligen gå på han tillsammans. Ja, vi får teama alltså. Ja, men ändå så dog han inte först. Åh, oh, det där verkar inte bra. Och så dör jag. Du blå gubben då först! Fan, det här var inte snällt. Ni skjuter varandra. Jumma, jumma så. Som sagt. Fick upp i stolen. Men jag fattar inte alltså. Jag tror problem många gånger är genuin att vi alltid spånar bredvid varandra så vi dödar varandra. Och du hinner ha plockat upp ett vapen. Och så fick han mig! Va? Ja! Fick jag dig? Okej, okay, S, där. Okay. Och kasta svärdet igen. Ja, men kastar man saker? Okej! Okay. Så där gjorde man. Spurt mig själv in i lavan. Känns sådär. Bra jobbat. Han dog först! Nej. Jo. Shit, kom fritt. Ja. Det kommer slik tillbaka. Japp. Alltså, vill du inte gömma där uppe länge nu? Nej, jag vill inte. Jag är i alla fall längst upp så. Jag är glad. Min fru kommer skrämde skiten nu. Det är lätt som en bra fru. Nej, jag vill ha det. Nej, jag dog. Åh, titta här. Mitt liv flyger rätt så mycket, men jag är död. Men. Jävla lotto. Men. Alltså, jävla lotto du har. Ja, verkligen att han har. Nej, okej. Okay. Så. Jag hade död på mig själv. Skjut med den här sketto. Hur funkar den här då? Skjut. Oj! Så här gjorde man tydligen. Vad var det där för skitvapen? En granatkastare tror jag. Så kastar du dit upp då? Hoppa!
Nej, när lava var ute skulle hoppa. Låt mig vara. Men. Kom då. Alltså paglivären är ju livsfarlig på sig själv. Det är typ som Fatman, men... Fallout. Låt den röda gubben vara, sa jag. Nej. Okej, ta den blåa då. Börjar bli sur på riktigt alltså. Va? Här ja. Daniel, hämta vapen Jumbo. Nej, gör det själv. Nej. Nej, nej! Nej, nej! Åh nej! Vad gör jag? Nej! Det gick ju bra. Det gick ju skitbra då. Nej! Kom, Ghetto. Jag har orm. Nej. Okej, okay, vi måste upp visst. Ja. Okej, okay. Jag tog. Yes, jag vann på grund av ingenting. Jag sköt in mig själv i lavan. Ska de här sjunka nu eller? Ja, men, titta här. Titta, titta vad hände där. Otippat. Ja men vad fan. Det kommer ett vapen och man får det i huvudet. Det är inte skett eller vad? Nu börjar det med jag ska det här spelet är buggat. Nej. Fast, vem är det som ska klaga egentligen? Det är typ Goldfish. Mm. Amen. Ett vapen igen. Jag får stryk av det här. Men han kan ju inte vara först upp igen. Men vad fan. Nej, Jumbo. Var det där? Okej, okay, jag sköt in mig i väggen igen, ja. Det är det skettet att dö på sig själv. Amen. Amen, vi hörs. Ja, jag vill stoppa din. Döda skettet först nu. Passa ormarna. Yes. Nej. Bara vänta ut då. Goldfish, då jag väntar på vapnen där uppe. Åh, vad är det där för grabb? Åh, vad är det där? Han är någon boss. Phase one. Måste jag alltså döda den här grabben? Nej, det är Goldfish. Nu är det phase två. Aj. Tjena, läget. Alltså. Tycker inte om de här banorna. Okej, okay, hejdå. Fuck off, Skatto. Nej, nej. Skatto lever, men inte jag. Nej. Men hur kan han överleva? Jag vet inte, mig träffade du ett skott och jag dog. Ja, men så... Ja, men på riktigt. Yes. Seriös. Jag tror han fuskar, alltså. Ja, jag gör det. Jag laddar ner makro. Ja, jag är död. Nej, det är jag också. Göm dig, general. Ja, men det kommer den jävla ormarna. Vänta, va? Hur? Ja, det undrar jag med. Jag fick dig. Hur? Nej, Jumbo, du hjälper inte. Men så tog han mig först, såklart. Nej! Jag sköt bara på måfå. Ja, jag höll på det. Gör det. Siktade lite på den röda kuppen. Åh. Nu kommer jag upp igen en gång. Och då hoppar han ner på det spöket. Där. Nej, nej! Det är fast inget att landa på. Nej.
Vad är det här? Okej, man ska inte... Okej! Alltså det där vapnet verkar ju jättekonstigt. Ja, det är korrekt. Hur då? Vem vet. Är det ett dansgolv? Förmodligen. Skjuter han mig först? Nej, jag dog inte! Ja, nu skjuter vi Sketto. Nej! Nej, nej, nej! Sluta! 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 Ja! Skjut honom, skjut honom, skjut honom! Men träffar vi honom överhuvudtaget? Nej! Nej! Ja, det gör vi! Inte skjuta mig! Inte skjuta mig! Nej! Han dog, tror jag! Vad gör vi då? Skjuter varandra! Nej, jag skulle precis lägga mig ner och skjuta, tänkte jag. Fuck off. Nej, inga jävla ormar. Jumbo. Va? Sluta. Vad? Sluta gömma dig. Nej, men... jag ramlade ner till mina egna ormar. Nej, nu kommer jag ormarna dit. Ner till ormarna, ner till ormarna. Nej, aj. Fråga mig inte, fråga mig inte, fråga mig inte. Och så vinner du på det där, för att vara elak. I call cheats, alltså. Eller så på mig eller Jumbo. Försvinn! Ormarna där borta. Ja. Ja, fortsätt skjut med den, gör det. Okej. Jag ska vara tyst. Näskålen. Ja, men typ. Sketto är död! Va? Sketto är död? Ja. Ta ormhaglet. Ja, jag tänkte det faktiskt. Men på riktigt! Hur många skott tar du egentligen? Jag vet inte. Han har betalat. Det finns ingen logik i det här spelet. Det. Nej, jag... Är du död nu? Nej. Inte alls. Skjut med den här! Skjut med den! Ja, jag ska försöka. Det var den där jag hade förut. Det är det jag tänkte med oss. Nej, fan. Nej! Varför blir jag med den så fort för? Nej! Så är jag. Det var verkligen GTG. Är vi tillbaka nu på de gamla barnen? Jag tror fan det. Ge fan i ormarna, Sketto. Ja, Sketto, ge fan i dem. Nej! Och jag dog. Fuck off! Jävla snyting. Jag kommer landa på mitt huvud, ja det gjorde jag. Nice. Oh, det vill jag! Eller? Vill jag? Vill nej, det vill jag inte! Nej! Men jag fick med, jag fick med mig Sketto i fallet, det var viktigast. Ja, det är bra. Ja, faktiskt. Fan, jag känner mig mobbad. Ja, men vad fan? Nej! Jag trodde du skulle underlätta spela med mer kontroll, det gjorde du ju inte alls det. Det blir svårare. Nå, men även typ. Men, snälla. Nej, men! Oh! Yes! Fan, vad snyggt. For once. Fuck! Ja, så... Ja, jag fick båda i alla fall. Men jag fick den röda gubben först. Nej! Snälla, jag så det tornet lutar. Oh. What a one. Vi sköt två skott i den där rundan och dödade alla. Alltså, wow. Bästa vapnet på den banan. Nej! Oh, ja. Inte så skett, jag menar med att du ska flyga iväg. Kastade han eller sköt han det? Jag vet inte. Jag kastade helt... och sköt. Oh, oh!
Vad gör ni där uppe? Vi vill inte vara i närheten av dig. Märker det. Nej! Ja! Stötsar inte bara. Men... Oh ja, det är en lugn sekund. Nej! Wow! Okej! Okay. Ta ormen. Duktigt lek med den där ormen då. Ah, nej! Nej! Fan. Just det, den är en jävla våg. Ja, det var det visst. Fokuserar inte så mycket på det. Fokuserar mest på vad gubbarna är. Ja, men på riktigt. Ja. Vad fan gör det där jävla vapnet? Ingenting? Hjälper mig. Ja, men tydligen. Han går på vapnet och han får det. Och jag dör. Okej. Okay. Det var skills, stod det för mig. För mig stod det eat it. För mig stod det airhorn.fab, eller vad fan man säger. Och så, okej. Okay. Röda gubben då. Vi hörs. Ja, men. Är det dags att gå under av, eller? Innan Goldfish slår sönder någonting som Helligren gjorde. Oh! Ja, men typ. Vad lyckades han slå sönder då? Vad heter hjälpbordet? Ja. Men... Okej, okay. Nu tänkte jag inte slå den där gubben. Nej! Åh! Stå kvar där, Elgen. Yes! Ja. Så ska en slipsten dras. Skiljer på Jumbo. Vad är det här då? Kommer bara för er, elak. Fight for survival. Skjut inte upp mig då! Men! Jag har inga block att hoppa till nästan. Aj. Jag lovar, fortsätt med det. Kan du inte bara försöka döda honom? Ja, men hur då? Där. Okej, okay, han träffade också. Yes! Viktigt också. Är det sista eller? Ja. Nu ska vi sitta att Sketo inte vinner. Ja, det ska vi göra. Så dör jag! Nej! Ja! Ja. Vi. Tack för att du har slut för idag! Ja, tack så mycket! Hej! Hejdå! Hejdå! Jag vann! Fuska. Sketo fuskar, inte jag. Sketo fortsätter slå ändå. Nej. Jag är död. Nej, det är inte.